God morgon internet. Har ni sett så fint Göteborg är ikväll? För det är nämligen kväll nu. Jag kommer inte hinna spela in imorgon bitti, så jag måste göra det nu. En sak idag ska handla om det här med proportioner och skala när vi tittar på risker. Och kanske lite historia också. För så här, jag har haft en intensiv dag. Jag gjorde förmiddagsjobb i Stockholm och sen gjorde jag eftermiddagsjobb i Göteborg. Och här på eftermiddagen så pratade vi bland annat om autonoma fordon. Det är ju lätt hänt i Göteborg att det blir så. Och då kom den här frågan igen från en, det var en tysk deltagare. Om det här med autonoma fordon när vi har 1 miljon bilar ute på vägen och någon hackar det systemet så att vi i princip förvandlar alla de här bilarna till mördarbilar. Och det är ju klart att den risken finns. Så är det ju med all teknik som vi pratar om idag, att det finns risk för att det kommer att ske intrång. Och jag menar, vi ser ju det där hela tiden. Det är nästan omöjligt att bygga det 100% säkra systemet. Men det man tappar bort lite grann i den diskussionen, jag kan ju börja med att säga, det är klart att vi ska se till att systemen blir säkra. Det är klart att det måste vara den absoluta målsättningen, och ju känsligare system, ju säkrare måste de bli. Och då är vi inne på det som jag tycker är en av de viktiga poängerna här. Det är att vi konstaterar att hela vårt samhälle idag är totalt digitaliserat. Om någon vill ställa till bus så är förmodligen inte hacka bilar det värsta man kan göra. Hela vårt vattensystem, hela den elektriska gridden, avfallssystemen, all logistik, alla transporter, allting går sönder om man hackar systemen. Och ett tydligt exempel på det, så historiskt då, det var när man under den egyptiska våren, när demokratirörelsen ryckte fram där, så fick man för sig från myndigheterna där nere att man skulle stänga ner internet. Det var ju mycket, det var ju Twitter, det var bambuser och det var mycket så här sociala medier och kollaborativa medier som tog plats där och gjorde det svårt för myndigheterna att begränsa informationen och förstå på läget, tyckte man. Problemet var att när man stängde internet så slutade börsen fungera. Det blev ett totalt ekonomiskt haveri i landet. Och det fick till och med effekter här hemma i Sverige, för att det visade sig att till exempel handbollslandslagets intranät driftades via en maskin i Egypten. Och det är det sammanhanget jag tror vi måste ha när vi tittar på digitaliseringen och när vi gör riskanalyser. Så måste vi komma ihåg att den skala vi pratar om påverkar hela samhället. Så det är klart att vi ska se till att få säkra bilar, men det är inget major problem. Och på tal om historia då, så finns det en aspekt till på det här, och det är att när vi nu digitaliserar, så är det ofta så att de som vill prata risker, de återuppfinner riskerna egentligen. Ta till exempel det här med personuppgiftshantering och så, där vi idag är så jättebekymrade för att uppgifterna ska komma på fel villovägar. Men vi har ju hur många historier som helst från den traditionella vårdens sätt att distribuera till exempel fax. Där faxen har kommit fel, eller där någon har hittat en USB-sticka på busstationen. Och, alltså, jag bara menar att vi måste hålla tungan i rätt mun när vi tittar på de här riskerna och när vi diskuterar dem. För att annars blir utmaningen att vi bara ser de här riskerna och att vi inte jobbar framåt på lösningarna istället. Det var en sak till. Precis på det temat. För någon dag sedan här så delade jag att det fanns en inställning i Klarna där du kunde slå på att det krävdes bank-ID för att någon skulle kunna handla med din identitet på Klarna. Och det tyckte jag var en jättebra funktion. Jag delade den och väldigt många blev glada och positiva. Men nästan lika många var upprörda över det här, att det skulle behöva vara en switch man skulle slå på. Varför är inte alla system så rackarns säkra? Och då är det ju för att vi konsumenter, alla har inte bank-ID, alla har inte hängt med, alla känner sig inte superbekväma med att vara identifierbara på den nivån i alla system. Och då glömmer man ju bort att i den gamla postordervärlden så fanns det ju inga sådana här safeguards överhuvudtaget, utan vem som helst kunde ju beställa vad som helst i ditt namn. Och det är väl till och med så att det var ett gammalt bus som, jag ägnar mig inte åt det, men du ägnar dig kanske åt att beställa varor till någon som du ville busa med. En slags fysisk busringning. Så igen, vi uppfinner
återuppfinner problemen egentligen bara för att vi flyttar dem till en digital kontext. Det är ingen bekänt av. Vi är faktiskt better off på alla plan idag än vad vi var i den gamla analoga världen. That's it. Det här var En sak idag, producerat av mig, Joakim Jardenberg. Och vi ses imorgon igen.